Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra en try on haul från Saful. Och jag vet ju fortfarande inte om man säger Saful eller Saful eller hur man uttalar det här. Men vi säger Saful, låter nog bäst. Den här videon är då ett samarbete med Saful. Och jag har en rabattkod till er som är Julia2. Den ger er 22% rabatt på hela sortimentet. Och jag länkar allting nere i beskrivningen och där hittar ni också en länk till hemsidan. Jag är redan supersvettig för jag har redan spelat in en typ liknande video i alla fall där jag provar kläder innan den här. Så vi kör igång. Men jag har en hel påse här med kläder från Saful och vi bara kikar vad som finns här i, tänker jag. Jag har ganska stora förväntningar. Oj, den åkte ur påsen. Jag tänkte, kom den här utan påse? Men den skulle ligga här i, den verkar trasig på sen. Men jag har ganska stora förväntningar. För jag tycker att jag hittade ganska mycket fint när jag skulle beställa. Jag har lite bikinisar och sommarkläder. Bikinisarna känns lite nervöst att prova, så de väntar vi lite med. Jag tror jag börjar med klänningarna. Och som jag har säkert sagt tidigare, så det jag inte gillar med såna här hemsidor, det är att det oftast är så här glansigt tyg. Men vi får se helt enkelt. Den här är inte det. På den här känns lite mer som linnetyg. Och det var nog därför jag valde den. Färgen tycker jag är så där. Det är lätt att sån här färg liksom smälter in i hudtonen, men jag gillar själva modellen på den här klänningen och tyget, så jag valde den ändå. Det hade varit kul om den hade funnits i, tänk dig den här i militärgrönt, det hade varit fint. Men den ser ut så här. Den har smock, eller vad säger man, här bak på ryggen. Axelband som går att ställa in. Den har knappar här fram och, ska vi se, fickor här fram också. Väldigt söt sommarklänning tycker jag. Så den ska jag hoppa i och prova. Men jag tänker att vi går igenom vad jag har köpt först. Något rödblommigt. Jag tror att det är en klänning. Eller en tunika kanske. Den har också smock här bak. Jag gillar ju när det är sån här smock. De sitter oftast väldigt bra då. Lite urringad här fram. Och smala axelband. Också som har sån här som man kan ställa in. Det gillar jag. Det är ändå plus. Den är inte så lång, men det såg jag på bilden och jag tänker mig att jag ska ha leggings till. Så att det är lite mer vår och sen så kanske en kofta utanpå. Mycket fin. Något svartprickigt. Får se, det känns inte riktigt jag med något svartprickigt. Men det är också en klänning. Den här har då jätteextremt sånt här glansigt tyg. Men jag gillar ändå modellen. Den har lite så här volangarm. Avskuren i midjan och sen inte jättelång. Den här tänker jag väl också att jag ska ha mer som vårklänning, kanske till någon leggings med en kofta över. Vi har något rosa blommigt. Det här ser jättefint ut. Jag är dock lite tveksam till de här tygerna. Jag önskar att det hade kunnat vara exakt de här modellerna, för det finns så mycket snygga modeller, men med trikåtyg istället. Då hade jag handlat massor. En lite längre klänning, också med så här lite volangarm, eller man ska säga. Trumpetarm kanske passar bättre. Den går lite omlott här vid bysten. En halvlång modell och det medföljer även ett skärp. Den här tror jag kan bli jättebra faktiskt. Den prickiga tror jag sådär på. Den röda också sådär. Jag tror den här blommiga hittills är den som kommer vara bäst. Då ska vi se, vi har något grönt här. Det här är nog ett set. Det är alltid lite risky. Jag älskar set. Jag tycker det är så snyggt med set. Men jag själv brukar inte trivas i det så himla bra. Men vi har en kjol. Som ser ut så här. Jag älskade färgerna på det här. Så här ärtgrönt. Det är verkligen en stor favoritfärg. Men den här knappar här på sidan. Jag vet inte om ni ser det. Men så man knäpper den liksom på sidan. Jag kan ha varit lite optimistisk och tro att jag är mindre än vad jag är. För den ser inte så stor ut och den har liksom ingen resår i midjan. Så det är inte riktigt hur jag tänkte där när jag tog en smål till mig själv. Men jag är ganska liten här uppe. Så när det är så här sett, då måste jag ha smål för att inte toppen ska bli jättestor. Men problemet är att underdelen kan bli lite liten då. Så det är negativt när man köper
sätt ändå. Men så här ser toppen ut. Så man knyter den liksom med de här banden här fram. Jag tror att den kan vara jättefin. Men tyvärr tror jag att kjolen kommer vara för liten. Vi har något svart. Svart är alltid ett säkert kort. Jag kommer liksom inte riktigt ihåg vad jag beställde. För det var ett tag sedan. Men det här kan gå hem. En svart klänning bara. Den går lite omlott här framme. Den har lite så här ballongarm. Den här hade ändå långarm. Och lite, inte jättelång i modellen. Den tror jag ändå kan funka. Den är ändå så här enkel. Men den har också lite silkigt tyg. Sen har vi två bikinisar. Alltså det som är på såna här sidor som Saful och så, det är att bikinitrosorna oftast är så himla smala i rumpan och sådär. Det gillar inte jag som är lite tant. Men det är mycket fina överdelar, så jag tänker att om överdelen är fin och inte underdelen, då kanske jag kan använda ett par vanliga svarta trosor till. Så här ser överdelen ut på den här bikinin. Lite mer som en sporttopp, men den har ändå dragsko liksom här fram och det gillar jag. Jag tycker färgen är jättefin, mönstret är jättefint. Det är lite annorlunda tyg, det är lite så här ribbat tyg ändå. Väldigt fin topp tycker jag. Sen har vi då trosorna. Och de ser ut så här, de är ju högmidjade i alla fall. Så det är ett plus. Men ni ser ju, alltså mina skinkor, ja, kanske, de här var inte så farliga ändå. Men ja, jag vet inte. De går upp väldigt, det känns lite som en Baywatch-trosa om jag ska vara helt ärlig. Vi får se helt enkelt. Men toppen jättebra. Jag har en till bikini i lite batikmönster. Och den har också en lite mer så här sporttopp med en liten knyt detalj längst ner. Ser ut så här, jättefin och den har såna här spännen så att man kan liksom dra upp och ner hur långa band man vill ha. Men även här ser jag ju redan nu att trosan är alltså så himla smal här fram vid snippan liksom. Och ganska smal bak i arslet också. Så jag vet inte, trosorna kommer nog inte användas av mig. Men jag ska testa och ge det en chans i alla fall. Topparna var mycket, mycket bra. Men jag antar att ni nu vill se hur alla de här kläderna ser ut på. Så att jag kommer hoppa i dem så får ni se helt enkelt. Jag har fått på mig första plagget och det är den svarta klänningen. Den är väldigt urringad men jag gillar sån här urringning som ni ser. Jag tycker det är ganska fint. Sen har jag en sån här ballongärmar, det gillar jag. Den var lite, lite kort i armarna. Men annars ser den ut så här. Och ja, jag tycker att den är faktiskt väldigt, väldigt fin. Och jag kommer definitivt använda den. Dock kanske inte barbent. Men kanske, eller barbent med en bikini under. Alltså så här, tänk lite kallare sommarkvällar. Men vill ändå ha lång ärm på sig. Jättebra tycker jag. Jag har fått på mig den röda klänningen. Den är jätteurringad och jättekort. Jag tycker själva formen här vid bysten, den är lite tight. Jag vet inte, ja jag kanske har fel BH under. Men jag tycker ändå själva urringningen är väldigt fin när det går ner här fram. Som ni ser är den väldigt, väldigt kort. Men jag tänker att jag ska ha den med leggings till och sen kanske en kofta över. Den är lite genomskinlig som ni ser när man ser mina trosor igenom. Men jag ska ju ha byxor under så det är helt okej ändå. Och så här ser den ut där bak med smocken. Och jag gillar verkligen när det är så här smock för det blir lite stretchigt där bak. Så den här klänningen tycker jag ändå får helt okej av mig. Jag tycker den svarta var bättre dock. Jag har nu fått på mig den här rosa klänningen. Och den tycker jag verkligen, verkligen. Den var 10 av 10. Jag älskar tyget. Det känns lite som en så här linneklänning. Den är inte som de andra så här glansig utan den är mer i linnetyg nästan. Och jag tycker det är jättegulligt med de här. Oj, jag har glömt en knapp här. Men jag tycker att det är jättegulligt med fickorna här på sidorna. Supersöt sommarklänning. Och jättebra längd på den tycker jag. Och sen har vi smock här bak i ryggen. Vilket gör en fin detalj. Och att den blir lite stretchig ändå i tyget. Så den här
tycker jag verkligen var jättebra. Jag kommer använda den i sommar. Kanske med en midsommarkrans på midsommar. Jag tyckte den var jättefin. Färgen blir också väldigt fin sen när man har solat lite och blivit lite brun. Jag har nu fått på mig den så här svarta klänningen. Fast jag skulle inte kalla det klänning riktigt. Jag skulle kalla det mer för tunika. För som ni ser, den är väldigt, väldigt kort. Men det tycker jag ändå att bilderna på hemsidan visade att den var. Och jag har ju tänkt att jag ska ha den som vårtunika. Så jag ska ha leggings till. För jag tänker att jag ska ha den innan det har blivit så varmt så man kan gå barbent. Det var min tanke. Så att för mig är längden bra. Men om ni ska köpa den så tänk på att den är väldigt, väldigt kort. Så här ser den ut. Jag gillar ju jättemycket de här små volangarmarna på den. Det blir liksom som en liten t-shirtarm fast ändå inte. Sen är den avskuren här under bysten eller midjan. Och så här ser den ut där bak. Så den var supergullig tycker jag. Jag har fått på mig den här rosa klänningen som jag verkligen hade högst hopp om. Men jag vet inte riktigt. Det är någonting med den som gör att jag känner mig lite tantig i den. Men jag gillar liksom skärningen här. Den går liksom omlott och så är det ett skärp. Och jag gillar att det är lite såna här, de är inte jätteballongarmar men ändå lite grann. Det gillar jag. Men jag tror att det kan vara längden som gör att den känns lite tantig. Jag vet inte, vad tycker ni? Kommentera ner i kommentarsfältet. Tycker ni den är liksom en söt sommarklänning eller tycker ni att den är lite tantig? Jag har lite svårt att bestämma mig men jag tror att det lutar åt det tantiga hållet, jag vet inte. Men så här ser den ut tillbaka i alla fall. Jag tycker att det är väldigt fin skärning så här på den tycker jag faktiskt och jag älskar armarna. Men jag tror att det är längden som gör att den känns tantig för den är varken kort eller lång. Men det beror på hur man bär upp den och hur lång man är såklart. Okej, hörni, lite otippat, men här är sättet som jag absolut trodde minst på. Och det var jättebra. Jag fick till och med igen kjolen. Jag trodde att kjolen skulle vara alldeles för liten i smal på mig. Men det funkar, för jag drog upp den ganska högt. Man är ju liksom lite smalare ju högre upp man är. Men så här ser det ut. Och det här är ju då ett set. Så det är en kjol och en topp. Men jag gillar när setten är så här så att det bara är lite glipa. Så att man inte går och visar hela magen ändå. Jag älskar också de här volangärmarna. Det var lite större volangärmar än på de andra grejerna. Och det tycker jag är superfint. Perfekt urringning. Den liksom åker inte upp här. Men ja, den går ändå ganska långt ner. Jag tycker det är jättefint. Och ja, som sagt. Superfint tyckte jag att det här var. Kjolen är lagom lång också. Den går precis ovanför knäna. Så man känner inte att den är alldeles för kort. Så det får jättemycket tummen upp av mig. Och jag kommer faktiskt använda det här. Men jag var lite osäker på hur man skulle knyta den här. För nu knöt jag den här bak. Men den är liksom, de här är ganska långa. Så jag knöt ju den så här bak. Men man kan ju säkert knyta den också här fram. Om man skulle vilja det. Vi kan testa och se hur det blir. Det är kanske en smaksak då. Nej, det blev ju inte så himla bra tycker inte jag. Det är nog snyggare att knyta den omlott så här och sen knyta den här bak. Men superfin. Jag har fått på mig den första bikinitoppen och jag tycker den är jättefin. Jag älskar färgerna och det här blåa. Men jag kommer inte visa er trosorna på. Dels för att YouTube kommer kanske plocka bort videon. YouTube gillar inte när man står i bikini. Och jag tror att de är alldeles för urringade för mig. Men toppen gillar jag faktiskt. Och jag gillar den här lilla knytet här. Och den har vadderade kupor i. Så den kommer jag använda men kanske med svarta bikinitrosor till. Vi slänger bort dem där. Av bikinisarna så tyckte jag ändå att det här var den jag gillade bäst. Jag gillade färgen och mönstret och toppen bättre än den andra. Samma sak med de här trosorna, de är så urringade. Eller vad säger man urringade när det är trosor. Så jag kommer inte sätta på mig dem och visa dem på tyvärr. Men toppen var superfin. Och jag älskar den här lilla detaljen att man kan knyta åt den här i bysten. Och den har också vadderade kupor i sig så det är jättebra. Och det som jag gillar är när man kan ta ut kuporna. För jag hatar att tvätta bikinisar och BH och sporttoppar med kupor i. Men så här blir den då när man knyter. Superfin. Och
man kan ju ha bara vanliga svarta trosor till, tänker jag. Tycker ändå att den var söt liksom. Jag tycker om att det är lite så här ribbat tyg. Det är lite annat tyg än på vanliga bikinisar. Den går ju att använda som vanlig topp också, tänker jag. Om man vill ha till ett par byxor eller en kjol på sommaren. Jag kanske inte har det dock, men det skulle vara snyggt. Det var allt jag hade för den här gången från Saful och visa er. Men jag känner ändå att jag är nöjd med den här beställningen. Det var mycket som passade. Ibland kan det vara lite sådär med det. Men är ni sugna på att beställa någonting, antingen av det som jag har visat eller något av det andra, det finns ju så mycket på deras hemsida, så finns länk ner i beskrivningen till hemsidan. Jag lägger också in min kod här som är Julia2 och den ger er då 22% rabatt på hela sortimentet ifall ni är sugna på att shoppa. Annars tror jag att det var allt för mig den här gången. Ni får jättegärna likea upp den här videon om ni tyckte att det var kul, om ni vill ha fler såna här try on hauls. Jag har en till på gång faktiskt som jag spelade in samtidigt idag. Så att håll utkik efter den om ni tyckte den här var rolig. Annars ses vi i nästa video. Hejdå!